Jeg setter, meg der på for å vride meg. Med ryggen opp. Og sen så vrider vi kvar. Ja, men det blir bra. Det lukt. Så läcker det sig. Är det som är flyter? Nej. Som en mjuk kudde. Det är balansen. De har inte fått i rumpan. Han har ingen muskler för det. Den har varit tillbaka nu. Nej. Så! Yay!